Ach so. Komm nochmal davon eigentlich. Ich bin wieder mit dem anderen. Ich stehe vorm Dessen. Das ist es. Oh, wir sind mir wurscht. Ich bin mit Nej, som vi har sett det. Ja, men hur är det så? Ja, men jag tycker det är bättre. Alltså, hon beväpnar den borta. Alltså, hon säger så här. Det båda vet bra. Nej, nej, nej. Men Alma är rolig. Hon vet, hon körde ju på 1,39 sedan förra året. Hon bara, men jag kan köpa samma. Vi bara, nej men du kan inte göra det när du är 1,65. Det blir liksom, du måste, nej men jag gillar det kort. Ja men. Ja, nu har hon en liten färg. Ja, nu är det en liten färg. Kinder? Det tycker jag å andra sidan är en tendens att det är lite för långa skidor. Det tycker jag också. Så hon testar, hon kör Arvins förra året. Men vi har inte kört några utan hon testar. Men då skulle hon kunna testa Gustav, för han är 145. Han tyckte det var jätteskönt. För det är lite såhär, ju längre skidor du har. Desto säkrare, ja, desto säkrare skidåkare måste vara. Ja, exakt. För att och jag kan passa Gustav, när han är liksom starkare. 150, är inte det helt plötsligt? Det är 15 centimeter. Det är helt varmt. Nu släpper från det. Det var det som omfattar våra fjol. Man muss na öfter mal gerade so kommt dann bis nach dort so ja oder siehst du mal ja wo ist es noch genau ja kommt die Karten mal raus das halt an und ganz genau ja man will jetzt so viel Technik ist das könnte der hast den Kopf der mitgefahren ist. Och Och Maria 146, men det hade hon även förra året, och då tyckte jag att hon var lite långa på henne. Mm. Så körde hon 139. Så hon går, upp till 10 centimeter. Där steg det, och då blir det på mig kommande. Det är vad som är klart att se det. Om du är orienterad. Om man ser så. När skriver ni om det runt att sjön, skriver det bara om det sitter i bevegång. Det är bara en bevegång, så att det är orienterat. Och då är det så. Och då är det inte. Dann ist der Wind, das ist ja, anders, als wie die Bewegung ist. Ja, das ist und dann ist echt Game Over. Ich bin das ist ja ganz gewinnt. Genau. Und da wird es mir schlecht. Da war ja ein Rutsch. Da lüftet man und kämpft und sen hasade vi. Bort med alla från det. Hasa, lyft alla. Ja, här går det ju. Nej, men de kör ju så mycket hårdare. Det var bara. Vi körde en riktig sån här som var faktiskt jättefint efter mina problem också backen. De andra sitter och kör. Det kan ni köra. Så det blir liksom lite mer utrymme. Vi har ju försökt att de inte lägger oss. Det blir ju, och så hamnar ju slagen, de hamnar ju någonstans. Så då hamnar de i svängväxlingen istället, ungefär. Nej, det är svårt. Då måste man vara duktig så man kan vara tyngdlös när det slår till och så att man kan snabbt få tryck, men det är lite svårt. Ja, man vill ju bli lite mindre när man också, man vill inte stå, alltså när man testar ett par stavar så bara, de ska vara sådär långa och då står man helt rak långt. Och sen när man börjar liksom sjunka ihop lite grann så blir stavarna så här långt. Ja, för de blir så jävla, de blir så här stela och långa liksom. Jag tittar bara om hon fick godkänt. Ja, nej men båda våra har samma på förra året. Men han har ju växt 10 cm. Då körde de väldigt långa. Ja, men jag hade nog så i den här aftonen. Nu ska man bara fyra på stålen här då. Fyra sidor.
Billigt. Billigt och bra. Kanske lacka när man slagit staven i porten eller något. Det känns som att det här är ett gäng tränare. Ja, superbra. Ja. Det funkar jättebra. Mm. Ja. Så himla bra uppstyrt och på kvällarna är inte jättebra tycker jag. Allt är härligt. Ja. Det är perfekt. Ja, men så himla positivt. Det kommer så mycket energi. När våran börjar ta slut. Jävla glatt lapp! Säkra ihop. Har ni hört så länge med historien där uppe? När de kör mot sidan. Där är det sprickor. Där ser jag sprickor. Nej, kör vi nytt. Ja, utanför lyften. Det var en kanadensan som var borta här. För dagen sedan. Det kom som var lärsen upp, men jag klarade det. Skidorna, alltså snowboarden, var återlämnad på skidutrymningen. Den här killen var borta. Då hittade de här honom efter 9 år i en av dunkarna här. Då hade det visat sig att de här rättarna här skulle inte ha något. Vilken var världen som var skett? De hade ju skämt oss någon gång. Men det var ju några som åkte där, såg en del sådana grupper. Det är sprickor där. De har sett på ett år. Det är lite så. Vad sa du, hur går det? Ja. De står uppe där när de startar, så på andra sidan lyften, där. En bit ut där, så har jag, där har jag sett sprickor. Nu syns de inte. Nej, det är snö över nu. Det är det som är problemet. Eller de sprickor här också, för de märker de alltså. Men här ligger ju... Ja, lite längre ner här. Men problemet är att det kan finnas sprickor en meter utanför, för det tar mitt ansvar. Så att man gäller att hålla sinnet. Ja, men lite grann. Är man inte säker på sin sak ska man inte röra sig. Därför är det bättre att hänga i Sverigefjällen. För då vet man att glaciären spricker inte. Man skulle inte vilja tyra ner så här. Nej, men fattar du om du drar ner 40 meter? Det är så att du bryter upp ben. Jag har så panik över det där. Alltså, jag som har klaustrofobi också. Men du tog en gång ner i grytan då? Det var varmast där bara. Ja. Eller hur? Jag frågade vad som var varmast då. Ja, alltså, jag måste försöka hitta någonstans. Jag måste försöka hitta någonstans.